Det viktigaste vi har i årets avtalsrörelse är låglönesatsningen. Och det är då att ge ut mer pengar till de som har lägst egentligen i hela Sverige. Man lyfter upp de som har det jobbigast helt enkelt. Det är det absolut viktigaste vi har. Jag blev medlem i facket för att det är väldigt viktigt. Vi måste ju ha någon form av motpart till arbetsgivarna och vi måste få jämställd på arbetsplatserna. Vi kan inte ha en part som bara beslutar om hur allt ska fungera, utan vi måste ha någonting att säga till dem.